Välkomna till Zoolympiaden och vår direktsändning från den fascinerande finalen i judo öppna klassen som går mellan den bamsige Sumiro Dunkinato och den graciösa och mycket tekniska Geisha Amazon. En kort hälsningsceremoni och där går signalen. Och det börjar väldigt fort. Dunkinato försöker få ett fast grepp om ärmen. Åh, vilket vackert kast! Fröken Amazoni kontrar direkt och Dunkinato åker dit. Ja, så där ska judo se ut. Ja, Dunkinato går till attack igen. Och pang! Så där tasmanerar Dunkinato. Fördel fröken Amazoni. Dunkinato är upprepad. Publiken håller andan. Strupgrepp! Fröken Amazoni kommer att nå väldigt dåligt den närmaste kvarten. Ska den råa styrkan segra över skönhet och teknik? Men så oschysst! Det var verkligen inte artigt. Dunkinato klär av sin motståndare. Vilken skandal! Dunkinatos opassande uppträdande ger hela Zoolympiadens judotävlingar dåligt rykte. Det är fruktansvärt, juryn överlägger. Ja, nu har rättvisa skipats. Fröken Amazoni får guldmedaljen efter Dunkinatos diskvalifikation. Det var allt från Zoolympiaden för den här gången. Bo A. Orm för Lilla Sportspegeln. Åter till studion!